Okej. Det är onsdag idag och jag har långtalit. Men om ni undrar varför jag har bättre ljud på mobilen så är det, eller inte på mobilen, utan på YouTube, är det för att jag har fått en ny mobil. Och så kan jag koppla den till datorn istället för att filma direkt från datorn, för det blir ju inte alls bra ljud. Och jag pratade typ stockholmska. Ja, det gör man. Men det var... Nej, men jag bara började prenumerera på mig. Det var allt jag ville säga. Men hej då!